Nej, oh. Nej, då skulle inte jag sitta här. Jag som pratar så mycket. Nej, men nu måste du ha ljud på det. Eller ska det vara det? Ja. Väster. Men han skulle passa. Vad var det? Han var ju farlig. Jag var inte. Men nu är det. Jag kommer att jag var. Jag håller uppe. Jag är Emil. Ja. Fri. Som det var jämnt från första minuten till sista liksom. Det var ju, Vad är det?
Ja, det var det. Jag ska köra här då. Vad är det? Vänta, dåligt hörs!
Vi tar jobbet tillbaka också.
Yeah.
Ja, bara stabbar då. Kom igen. Eller. Vi ligger inte vi har.
Hörru, snabbare av matchen så att det går. Kliv av nu. Vad ska jag göra? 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 Vad ska jag gö
Okej. Kör då.
Nej, har jag sett. Vad är det? Jag vill springa hem och tvätta. Det här är den tuffaste matchen, har jag sagt. Ja, okej. Tufft motstånd idag. Tufft motstånd. Mm. Det är min grabb, han fick ben av sparken. Fitta Umi! Det är en sån år. Det är det jag har. Sen var han 97. Det är den första matchen. Men vi kommer att rekrytera någon eller fördela den här cykeln. Ja, det är initialt att fördela den här cykeln. Det var så bra som det är. Men vi ska in Jag är informationsarkitekt, men egentligen är jag informatiker. Vad är det informatiker? Ja, men det är riktigt bassa. Jag tycker det dyker upp. Det är svårt att smita sig. Han vill inte släppa det riktigt. Jag har ingen att spela.
Ja, jag får ställa mig där och se. Ja, det är så!
Varenda gång du har spelat här, kan du bara hitta på Almungen om kväll här för Almungen och Almungen. Alltså det var det som han hade på sig. Det var det som satt vi fick här. Det är bra. Det är bra. Vi kör, vi fortsätter!
ett litet byte, David. Vem är det? Jag vet inte. Kom igen, Åke! Fortsätt, gubbar! Morgon, då. Det är en sån här liten som kommer in. Ja! Hur många vi har i sådana här? Är det Ja, då var det ju full fart. Ja, ja, och ja. Ja, det ja. Men det har faktiskt blivit... Ja, men så är det. Ryck!
Det är bra, bra, det är bra. Mycket bra. Så ja. Bra, Junge. Kom igen, killar! Ja. Bra. Ja, han är det för att stå borta så det ser ju ganska bra ut. Nej. Bra, Oskar. Han lugnar ner. Där kom vi, där Vi kan bara.
Ja, precis. Ja, precis. Ja, precis. Vad är den här flugan på? Det är intressant. Bra. Mycket bra. Han vill inte ta bara straff. Bra killar! Bra killar! Nej, jag tog nu det. Ja.
Nej. Ja. Jag Jag tror att det är fryser. Mm. Spelet och ärmen inte heller. Ja, ah, det är det. Jag vet inte. Kom igen, grabbar! Martin, du har rygg! Martin, du har rygg! Harry! Jag har rygg! Jag vill! Ja, men det är jättemycket sånt. Ja. Jag kan inte visa över sen. Oj! Bra skål! Men nu igen, fortsätt så här på! Bra stå, Brogge! Bra stå, Bronnig! Bra att du får på pannan! Kom igen! Kom igen! Ja, kom igen!
Danne först! Danne! Kolla jag inte djup! Kolla jag inte djup! Precis, sitta på det vinna. Ja, jag Emil, vad är det? Jag är med! David, David!
Ja! Ja! Fin! Ja! Där är Emil! Bra! Ja! Där! Alla får du! Hörru! Vända! Hörru mig! Jag vet! Nej! Men överhörde tränaren till att han var jättebesviken när det var ungefär att de tyckte att han var Olofs sist i deras serie, i avancerad serie. Så de hade väl trott att de skulle slå det enkelt. Ja, och, nej, UEFA hade väl trott det. Ja, ja. Det är två veckor. Ja, det är det. Ja, det är två veckor. För det skulle ha varit Norrtälje och den blev ju inställd. Nej, för jag tyckte jag såg att det var en fotsal träning. Ja, det stämmer. Ja! Är det Alminge eller det är på Studan. Ja, oh, nej, han sitter ju på en kan man... En boll till. Kom igen nu. Det är ju våra bollar. Jag kanske hämtar dem där. Är det en? Ja, ja. Det är ju någon till. Ja, det tror jag. Bra korrigerat. Gästa också där. Ja, precis. Den där får du. Nej, jag såg inte rakt på honom. Ja, väldigt. Skulpt där han ska vara någon. Ja. Bra. Ja. Ja.
Emil! Har du domar domar det ska blåsa nu? En del av oss då. Han har lite mer. Emil, Emil, kom till mig. Där han står! Nicke, framåt, framåt! Ja, hård, hård, du måste vara hård. Kasta, kasta, Fabbe, Fabbe! Nej, nej, inte det! Ja, Fabbe, Fabbe! Fabbe, väg! Ja, Emil, väg! Ja! Ja, precis. Lugna, lugna, lugna. Lugna, lugna, lugna. Lugna, lugna, lugna.
Ja, jag gör det.